grymma pappor till Moskva. Heja pappa, heja pappa, heja pappa, heja. Vi ska skicka våra grymma pappor till Moskva. Vi vet de kommer kämpa, det är något som mamma sa. Heja pappa, heja pappa, heja pappa, heja. Vad beräknar man per portion här då? 200 ungefär. 200? Jag tycker det verkar lite mycket. Hörru, det går inte bra med 180. Ja, vi kan ta 180 om ni... Du måste väl veta. Du kan väl inte bara stå här och gissa. Hörru du, är inte Jan här idag? Han är på semester tyvärr. Vad synd, han brukar hjälpa mig förstå. Lite längre ner och snällt. Nej men lilla hjärtat, hur jobbar du? Nu skärper vi oss lite grann va? Så. Du, jag tycker vi gör så här att du skär bort den där svansen först va? Skulle du kunna hålla den? Men varför pratar du så konstigt då? Titta in till mig. Och din blick säger att du har en idé om vad vi ska göra, du och jag, när jag kramar dig. Jag har planerat allt och tänkt vad sägs om en romantisk kväll. Så blir det rysare med dig och en happy end. Medan spänningen höjs mer och mer, inte bara den vi ser. Jag låtsas att den skrämmer mig. När jag kurar in mig hos dig lite blygt, och så tittar jag i smyg. Men mycket, mycket närmare dig. Wanna home video för vår bästa hembakväll. Hon och han kunde vara vi. Det han säger till henne kunde vara precis det jag sa till dig. Med min hand mot ditt mjuka hår vill jag hålla dig nära mig tills du förstår hur jag känner mig. Det var så enkelt och så rätt. En wanna home video. Som fixar stämningen direkt och en happy end. Medan spänningen höjs mer och mer, inte bara den vi ser. Jag låtsas att den skrämmer mig. När jag kurar in mig hos dig lite blygt, och så tittar jag i smyg. Men mycket, mycket närmare dig. Wanna home video för vår bästa hem. Jag har planerat allt och tänkt vad sägs om en romantisk kväll. Som fixar stämningen direkt och en happy end. Medan spänningen höjs mer och mer, inte bara den vi ser. Jag låtsas. This is my favorite song. It's Swedish. It's by Kenta Gustafsson. And it goes a little like something like this. Jag har väntat så länge på just denna dag, och det är skönt att den äntligen kommit. Väntat så länge på just denna dag, den ger lust när den kommer. That's it. Can someone please tell me why there's so many things that are sold in tubes form in Sweden? This is just the caviar shelf and they're all sold in tubes. La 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 la. Knegofs. Med choklad.